Den 12 december var det Global Day of Action på COP15-miljömötet i Köpenhamn. Detta skulle vara en dag som visade politikerna hur mycket folk som stödjer och kämpar för en politik som är vänligare mot miljön än den nuvarande. Vi frågade själva några demonstranter varför de var här. For having fun and demonstrate and make a change. Because we are concerned climate change and I want to represent Hong Kong to give voice yes, we want the leaders to get now. To demonstrate. I want the climate change to happen now. That's why I'm here. Uppgifter säger att demonstrationsdeltagarna skulle vara upp till 100 000. Dessa uppgifter gör att detta massiva miljödemonstrationståg är det största i sitt slag genom tiden. I tåget och på gatorna kunde man hitta människor från alla länder och i alla åldrar. Tack vare detta var det en väldigt vänlig och lugn stämning. Trots den goda stämningen hade polisen i Köpenhamn samlat nästan hela landets poliser i Köpenhamn för mötet och även hyrt in poliser från Sverige. Poliserna använde sina tårgasgranater och batonger flitigt under dagarna och runt 1000 personer frihetsberövades under bara denna dag i preventivt syfte. Demonstranterna marscherade runt 7 km från startplatsen till Bella Center där klimatmötet hölls och Irlands före premiärminister höll ett tal för de nedkylda demonstranterna. Trots alla 50 000 delegater som fanns på plats för att förbättra ett miljöavtal så såg inte folket så ljust på detta.